det här som de gör, det här paracord. Ja. Och då slipper man skavet. Ja. Jag är dalmatin, jag äter vad som helst. Även om någon annan råkar hålla i det. Det är inte så kräftigt och illegal. Ska jag gå samma rum? Nu kan ni prova att gå på. Jag började med grön och sen blå. Sen han också gick till den blå. Nu han åt i godiset. Nu ska vi se om han lärde sig att det var gröna som går till. Vi kör en gång till, om du går det hållet istället. Men jag ska fortfarande inte lägga någonting här. Tvekan att nej, jag går dit. Nej, det var ju ingenting liksom. Nej, det var skönat.